Hej, jag heter Paul Karlsson och bor i Stockholm i Sverige. Vi har kommit fram till en mycket kritisk punkt i vår utveckling. Hur ser framtiden ut och vilka är alternativen? Framtiden kan vi se beskriven den här sommaren och förra sommaren också, när vi tittar i Sydeuropa, USA, Kanada, Mellanöstern, Kina, nordöstra Ryssland, Pakistan och Indien. För att nämna några exempel på vårt halvklot. Kan vi låta utvecklingen fortgå som den gör just nu? Nej, det kan vi inte. Då har vi den framtiden snart nog även i övriga världen. Kan vi förlita oss på att beslutsfattare fattar de nödvändigt kraftfulla beslut som behövs just nu? Nej, det kan vi inte. Varför då? Politikerna och världsledarna har en tacksam uppgift när det gäller att åka på FN:s uppmaning och skriva avtals- och konventionstexter. De åkte till Paris, det var många förhandlingar före dess, och skrev under Parisavtalet, som ju är ett alldeles utmärkt dokument att visa upp visioner och vad vi måste göra för att världen ska bli hållbar och beboelig för väldigt många livsformer. Men det var inte folkets uppdrag. De fick en uppgift och de fullgjorde den på ett bra sätt. Vad får politiker för uppgift hemma i sin nationella verklighet? De får en mycket spretig uppgift ifrån oss väljare. Därför att olika grupper i alla samhällen har olika önskemål och behov. Om nu miljö och klimat är det viktigaste vi har att tänka på, där hela vår framtid hänger på just den frågan, varför kommer då inte miljö och klimat mer än på 5:e plats vid valet i Sverige i förra året? Och i vilket land kommer miljö och klimat inför ett val på 1:a plats? Inget land. Därför folket kan inte enas på grund av den politiska struktur och det demokratisystem vi lever under. Nu måste vi släppa detta och se till att politikerna får ett klart uppdrag från oss väljare. Och det är ta krafttag mot de förändringar som pågår när det gäller miljö och klimat i världen, så att inte detta ska bli mänsklighetens undergång. Jaha, ja. Så det är bara att vi människor enas i en enad front och skapar då en opinion genom massmedia, inte minst, för att visa politikerna att det här begär vi väljare av er politiker. Det är vår högsta prioritering. Kan vi inte komma dit, då finns det inte heller någon framtid. Hur väljer du? Tänker du på att om vi inte gör någonting utan fortsätter som hittills, så skjuter vi upp detta med det viktiga beslutet undan för undan tills detta beslut blir värdelöst i sig. Därför då har vi redan tiden och förändringen pågått så långt att vi har nått ett ohejdbart tillstånd. Vad har då våra
barn, barnbarn och barnbarnsbarn att förvänta sig. En värld där man med tekniska hjälpmedel ska kunna sitta inne i luftkonditionerade byggnader för att skydda sig mot en överdödlig temperaturökning. Vad är gränsen för vilken temperatur vi tål? Har du funderat på det? Ja, det är lätt att tänka ut eftersom vår normala kroppstemperatur är 37 grader. Över 37 grader så blir våra organ stressade. Och om man inte får återhämtning från denna stress genom att nattemperaturen blir lägre, då finns det ingen återvändo. Då blir organen alltså utbrända och vi kan inte fungera. Nu börjar det vara så att även nätterna på de mest varma platser inte sjunker under det gradtalet där kroppen kan få en återhämtning. Om vi inte har AC och sitter under. Men är det enda vi ska kunna ha vår energi till? Att kunna köra AC-bilar och sitta inomhusklimat i en temperatur som kroppen tål därför att utomhustemperaturen blir alldeles för hög. Hur går det med växtligheten? Ja, ett exempel. Den kaffesort vi har, arabic, den bönan, den tål inte hög värme. Då måste man alltså flytta upp kaffeodlingar högre upp på bergen. Men de är ju redan bebodda och där pysslar ut människor med annat. Det går ju inte. Lugnt och fint. Kaffet är inte problemet därför att forskarna har nu hittat en gammal kaffeböna som tål betydligt högre temperaturer. Men kaffe är inte huvudsaken, inte alls. Det finns mycket mer viktiga saker som inte kan fixas med en uppvärmande värld. Tänk efter. Ställ upp för att människorna måste ge politikerna ett klart och tydligt mandat och uppdrag att fullfölja. Våra önskemål får inte vara som en spretig blombukett där politikerna inte vet hur de ska agera. För de måste följa folkets vilja i demokratier. Vi måste hjälpa dem med detta så att de förstår vad vi vill. Där har vi den springande punkten. Nu sätter vi igång, kavlar upp ärmarna och samlar oss nationellt och globalt till detta uppdrag som ligger framför oss. Ge politikerna klara mandat, uppdrag och ansvar. Då kan vi rädda vår planet.